Ja, hej. God morgon. Idag är det tisdagen den 29 april. Igår var vi på kommunfullmäktige. Och jag brukar inte ens titta och irritera mig. Jag har sagt mig själv att bara låt rinna utanpå. Bara låt dem säga vad de vill. Men jag har faktiskt inte grunnat, men jag har varit irriterad ända sedan gårdagskvällen. Vi behandlade igår kommunens bokslut för 2013. Revisorerna gjorde en bra föredragning där de visade att verksamheten i allt väsentligt, nämligen hela verksamheten, hade gått mycket bra. Och att det fanns ingenting att klaga varken på internkontroll eller någonting annat. När vi sen kom till själva behandlingen av bokslutet, då inleder Pontus Paulsson genom att gå på tala om hur dåligt det var med arbetslösheten i Sverige. Han ville alltså hänga upp allianspolitikens totala misslyckande i arbetsmarknadspolitiken på Åstorps kommun och ge oss skuld för att det här var dålig eller hög arbetslöshet i Åstorp. Sanningen är ju att alliansregeringen gick ju till val redan 2006 på att avskaffa den totala katastrofarbetslösheten på 6%. Och sen har man använt de kommande 8 åren till att höja arbetslösheten till 8,5% för riket. Man har istället för att satsa på arbetsmarknaden satsat på 135 miljarder i skattelättnader för de rika som redan har det bra. Dessutom har man använt många pengar till att ge bidrag till de som inte behöver några bidrag. De som behöver bidrag, de ska vända sig till kommunen. De som inte behöver några, de får ut av staten. Den här alliansregeringen som tycker att om det är så att du har råd till att beställa hem en kock eller en bartender till din fest, då ska du ha ett statligt bidrag på halva den kostnaden. Det tycker man det är en rättvis politik. När vi sen hade gått igenom och Pontus fortsatte med att dra upp saker och ting som inte är färdiga och som ska redovisas, projekten är färdiga som kamelryggen är ju färdig, men den är inte färdig redovisad. Vi har inte fått reda på projektets utgång, alltså när det gäller ekonomi eller annat. Och det är likadant med tågstationen i Kvidinge där vi inte heller är färdiga och vi har inte redovisat projektet varken till kommunstyrelse eller kommunfullmäktige, vilket kommer längre fram. Pontus uppehåller sig mycket kring saker och ting som inte var färdiga och det som inte var en kommunal angelägenhet. Och då kommer han fram till någonting som jag tycker är väldigt, det är på gränsen till nedrigt. Han går emot sina egna revisorer och föreslår att vi ska godkänna revisionsberättelsen och ge ansvarsfrihet fast med anmärkning för kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. På några väldigt underliga motiveringar om att han skulle ha undanhållit och att brist i ledarskap och annat. Jag tycker det var ett riktigt, riktigt lågmärke i kommunpolitiken i Åstorp. Och vad jag inte kan förstå är att han lyckas få några med sig i sin grupp och att detta nedriga och fullständigt orättvisa påhoppet på kommunalrådet. Det enda jag ångrar från igårdagskvällen det var jag blev så paff när Pontus sa det så att jag kommer inte för att gå upp och yrka avslag på det. Nu blev det ju avslaget naturligtvis så att majoriteten visade att det fanns sunt förnuft i vår kommunfullmäktige. Så att det här nedriga påhoppet det avslogs ju. Men det är irriterande att det fick lov att förekomma och